Men vi börjar med larmet vid en skola i Bromma, Bromma gymnasium under dagen. Ett vittne hade sett en man med ett pistolliknande föremål på skolan och ett stort polispådrag ryckte ut för att kontrollera saken. Efter kontrollen visade sig dock att det inte var någon pistol. Mannen är påträffad och kontrollerad säger Karina Skagelin vid Stockholmspolisen till Expressen. Hon fortsätter att om man befarar att det ska ske våld eller att det finns risk för våld på en skola av den här karaktären så skickar man alltid en full styrka. Det är så vi agerar, säger polisen. Och det var alltså larm om att någon på Bromma gymnasium sett en man med ett pistolliknande föremål, men efter kontroll visade sig alltså att det inte var någon pistol.